eli 2016 oli kanssa tuottajana ja nyt sitten toista kertaa mukana. Tämä on iso hanke, missä on paljon porukkaa ja paljon palasia, mitkä liikkuu koko ajan, ne pitäisi saada yhteen. Pitäisi pysyä aikataulussa ja pitäisi budjetissa pysyä ja niin, että porukka olisi hyvällä mielellä. Niin tämä on tämmöistä yhdessä tekemisen riemuahan tämä on. Kolme kanttoria on säveltänyt näitä Tuva Forsströmin ja Marja Peuran tekstejä. Ja meillähän oli ihan vapaat kädet valita, mitä tekstejä me sävelletään. Ja se, jollain tavalla se vaan onnistui niin, että siitä tuli hieno kokonaisuus. Me ei oikeastaan keskenään sovittu, että mihin tyyliin tehdään ja missä sävellajeissa. Mutta silti ne sopii yhteen, että missään ei tule semmoista jyrkkään rakoa. Itse hämmästyn, mitä se loppujen lopuksi onnistui niin. Siinä oliko joku korkeampi taho takana? Siltä tuntuu ainakin. Mitt namn är Kim Erik Gustafsson och jag är amatörskådespelare. Jag har varit med tidigare här i Parmonet, bland annat som den dumma rövaren som jag blev bortfäst där uppe vid domkyrkan. Här för 3 år sedan när det senaste var så var jag som Kaifas. Det har varit väldigt intressant för den här själva historien angående Jesus. Den är så gripande. Och berör oss allihopa väldigt mycket. Och det har varit jättefint och jag uppskattar det väldigt mycket att det har ordnat sig en sån här produktion. Det är jättefint att så här många, vad jag förstått så har det varit över 200 deltagare som har ställt upp på olika ställen. Det här är väldigt mycket personligen för mig, för att Jesus har en stor betydelse i mitt liv. Jag tycker att han var en bra kille. Och egentligen den första hippien här, han heter Tellus. Så det är lätt att följa honom och förstå hans hela kärleksbud som han har hämtat. Och så få vara med i en sån här produktion, det är alldeles otroligt fint. Det är nog att berätta barnbarn. Toivottavasti siinä tulee yhtä hienoa kuin tähänkin saakka.